Så, då rullar bandet. Hej och välkommen. Tack så jättemycket. Kul att du vill träffas. Ska du börja med att presentera dig själv? Vem är du? Mitt namn är Mira Kellberg. Jag är 21 år och är uppvuxen i Malmö, men numera så bor jag i Lund. Jag är inne på mitt andra sabbatsår och har jobbat på förskola i 2 år. Och sen nu så är det väl dags för mig att söka in till universitetet. Hade du velat resa? Men jag reste faktiskt, Ja, men det ja. blev bara i 2 månader. Sen Ja. kom ju corona däremellan, lite lätt Så så att säga. var det slut, ja. Ja. Vad var det då då? Jag var i Asien och backpackade. Varför gör vi det här idag, skulle du säga? För mig så är det inte heller bara idag som jag gör detta, utan att berätta berättelser från förintelsen, men även att ge dagens antisemitism ett ansikte är något som jag också sysselsätter mig med. Jag jobbar ideellt för att motverka dagens antisemitism och försöker gå ut i skolor i den mån det går och berätta om min pappas berättelse och min egna berättelse. Ja, så du är proffs. Ja, det kan man inte. Jag ska dra till med, men Nej, men jag du, det är försöker inte första göra gången. Ja. det. Nej, precis. Och jag brukar alltid säga det att jag är en kvinna utan titel, men som gör detta för att jag ser det lite som min plikt att berätta. Vad menar du med utan titel? Att jag är en helt vanlig människa som har fötts i detta ödet, brukar jag säga. Hur brukar du tas emot? Bra. Att folk blir liksom så här, tittar på mig. Jag säger att jag är 21 år och har en pappa som överlevde förintelsens tid. Och redan där blir det så här, hur är detta möjligt? Och då blir jag så här, det är faktiskt, här är jag beviset. Och det är väl också det, att bara smälta det samtidigt som jag berättar om vad han hade varit med om. Att där blir det, jag märker på min publik att de säger, jaha, okej. Och sen att det finns att i och med att det finns en stor okunskap om förintelsen och de riktiga berättelserna, så märker jag också att det är så mycket att ta in. Och därav att har jag märker jag mest att man kanske blir nästan som stum efteråt, efter jag har pratat i alla fall. Att inga självklara frågor eller Nej, så. det kan vara svårt att följa upp en Ja, sån men det är det berättelse. verkligen. Det är det. Men jag tänker på din ungdom, din relativa ungdom. Det hade ju nästan kunnat vara kanske de här eleverna om de går i gymnasiet. Tror du de identifierar sig på ett speciellt sätt med din historia? Därför det hade ju Jag kunnat vara hoppas dem. Förstår du vad det. jag menar? Ja, det är det jag ser som en fördel. Att jag säger det att jag är ju precis som ni. En människa som går på den här världen och jag vill precis som er leva. Och det ville min pappa också, mina släktingar. Och försöka applicera judehatet genom att förstå att jag är som ni är. Men var ska vi börja någonstans, tycker du? I vilken ända vill du börja? Jag kan börja exakt överallt, men där jag brukar börja är ju att jag brukar berätta om hur det är för mig när jag var liten och växte upp med en pappa som föddes i ett trauma. Och då så, när jag var liten så var det liksom ingen självklarhet för mig att förstå att min pappa var född under förintelsens tid. Än idag är det väldigt svårt för mig att förstå att min pappa föddes 1940, precis i utbrytandet av kriget. Och när jag var liten så var det ännu svårare att förstå det, när jag försökt bearbeta det Såklart. så många gånger. Ja. Och
Jag vet att min pappa försökte prata med oss och förklara i den mån det går. Men det var inte först när han släppte tillsammans med andra. Eller han var grundaren till en bok som heter Minnenas arv. Uh-huh. Han pratar om hur minnena går i arv. Uh-huh. Och det var, han släppte den en månad innan han dog. Och det var lite där jag förstod att det här har min pappa varit med om. För då jag kunde läsa och förstå att det också kommer speglas i mig på andra sätt. Och när jag växte upp med min pappa så... Man har ju, jag hade ju en mamma och en pappa, så jag hade ju bara två referenskramar. Jag vet ju inte hur andra pappor är. Nej. Men jag vet att min pappa duschade 3 gånger per dag. Att han vaknade mitt i natten och kunde skrika på ett sätt, på ett annat språk. Och för mig var det liksom... Till slut så blev det normalt att jag och min syster satt där och bara, gud, pappa skrek i natt igen. Ja. Hur ofta sen, hände det? Alltså det var periodvis, men det var ändå ofta. Och jag minns framförallt att när min pappa kanske vilade på dagen och om han sov, om man ville honom som ett barn kanske bara skulle sova. Ja. Jag vet inte riktigt. Men jag minns att om jag skulle försöka väcka honom, vilket vi ibland var tvungna att göra. Ja. Då var det som att han fick en kallsup nästan. Och att han var helt chockad över att han levde i den här världen. Ja. För att hans magen var så starka. Ja. Men och vila... det är liksom något, det är något som jag liksom kan verkligen känna har, jag har med mig från hans trauma. Vilar han varje dag? Ja. Varje dag efter lunch. Ja, han behövde det. Ja. Ja. Kanske. För att han hade så mycket mardrömmar på natten. Ja, just det. Det var andra orsaker, men han behövde det. Och som barn så, det är verkligen det som jag säger, att jag tänkte inte mycket på det. Nej. Att det här är ett resultat av hans liv som barn. Att han är född i en värld där han skulle bli dödad för det han var, jude. Inte för vem han var eller hans personlighet, utan bara för att han föddes som jude så skulle han bli dödad. Och det är så svårt att sätta sig in i det. Det är det. Jag försöker alltid tänka på det, liksom, att inte ens ha en chans i världen innan ditt öde bestämt att du ska ta. Nej, det var kört redan från början för de flesta, helt enkelt. Exakt. De som inte flydde eller gömdes eller olika hade tur, helt enkelt. Så var det kört. Ja, precis. Och det är liksom, när jag tänker på min barndom så tänker jag bara på liksom att min pappa var ju en familjemänniska. Det kan också bero på hans trauma, tänker jag. För att han sa att han jobbade som pappa. Alltså han älskade barn och sina barn mer än något annat i hela världen. Och det var det viktigaste som fanns. Alltså att barn var Guds gåva till mänskligheten. Ja. Och det tänker jag på. Och det fick du höra, såklart. Det fick jag höra, ofta. Varje dag. Varje dag. Ja, det är fantastiskt. Ja. Och det tänker jag också kan ha haft en påverkan. Eller ha blivit som en efterföljd av det han har varit med om. Att visa på att generationer är viktiga och att vi ska finnas. Ja, just det. Liv. Liv är viktigt, ja. Mm. Mm. Men har du något tidigt barndomsminne i största allmänhet? Något specifikt? Eller ja, liksom... något specifikt minne tidigt. Behöver inte vara relaterat till pappas historia, bara så där. Kommer du ihåg något? Det är svårt att säga, det här är ditt första barndomsminne, men du kanske... Jag har ju mycket jag kommer ihåg från min växt. Men en sak som jag tycker är liksom en rolig historia är att när jag lärde mig vissla.
Jaha. kanske 8 år gammal. Ja. Och då, sammanträffande nog, så var det förintelsens minnesdag och min pappa höll tal i synagogan. Aha. Jag stod där uppe och skrek ner, pappa, pappa, jag har lärt mig. Det var viktigt för mig. Ja, fick du något svar? Han tittade och sen log han. Jag var ju tvungen att prata vidare. Ja, men han adresserade ändå detta, denna stora händelse. Fantastiskt. Ja. 8 år gammal. Ja, fint. Men bara för en liten tillbakaflikning, det här med att han duschade 3 gånger om dagen. Fick du någon förklaring på varför han gjorde det? Fanns det någon förklaring för övrigt? Alltså jag reagerar inte på det som barn. Så jag vet. Nej, det förstår jag. Men fråga min mamma. Liksom nu. Där jag bara, gud, alltså pappa duschade 3 gånger per dag. Ja. Och liksom sa hon att när vi diskuterade att om det var en känsla av smutsighet han kanske hade. Mm. Eftersom att han är ett flyktingbarn. Och det är samma sak som att, som jag sa, att han tyckte att barn var det viktigaste i livet. Men om man frågade honom vad som var det viktigaste i livet, så svarade han efter barn. Svarade han alltså att ha ett hem. Att veta var man ska sova varje natt. Och det tycker jag också är så himla intressant. Det visar också på var han kommer ifrån. Hur uppfattar du din farsa? Var han en stark person? Var han en skör person? Hur var han för dig? Nej, han var en väldigt stark person. Ja. Och en stor personlighet, tror jag ändå. Att han vågade alltid uttrycka sig. Han, precis som jag. Jag har ju lärt mig av honom att att publik deklarerar min judiska tillhörighet. För att för mig finns det ingen rädsla i det. För att det kommer från honom. Ja. Att vi ska finnas. Ja. Och då ska vi få leva precis som alla andra. Han var superengagerad i många människors liv. Och ville hjälpa andra. Men han var också den känsligaste människan jag visste. Och hur märkte du det? Det var typ att om min syster kom hem och skulle berätta någon historia man kanske hade hört. Jag kommer bara ihåg att hon berättade om något som var hänt. Ja. Och då kanske om, ja, jag vågar inte gissa, men bara en som skulle kunna vara ett intressant samtalsämne. Ja. Och då började min pappa gråta. Ja. Han kunde oftast gråta om jag kom hem och berättade att min kompis farmor hade dött. Då kunde han också börja gråta. Så han var väldigt, väldigt, väldigt känslig. Och det utformade också honom. Att han jobbade också som regissör och skrev väldigt mycket dikter och pjäser. Men att han såg på ett helt annat sätt på livet, liksom. Kanske för det som han var med om, men att när man pratade med vad jag känner att man pratade till min pappa och man pratade gott om sin förälder, men han pratade på ett sätt som jag inte hört många människor prata, oavsett om det var ett vardagsämne eller om det var något annat, utan liksom. Och vad var det som, kan du nåla fast, vad var det som var speciellt med hans sätt att prata då? Och jag gissar att du gillade hur han pratade, det låter så. Ja, alltså det är väl liksom mer att han kunde se från ett helt annat perspektiv som jag aldrig någonsin kan förstå hur han kunde göra det. Ja. Att om jag skulle komma hem och klaga på någonting, så skulle han inte se från det andra perspektivet utan från det femte perspektivet. Ja. Men jag vet inte vad. Alltså då blev jag så här, det saknar jag jättemycket. Han kunde vrida och vända på en fråga alltså. Så att ja, hur många gånger som helst. Ja. Tyckte du om det? Det var som att han pratade liksom, det är så svårt att förklara och det är det jag liksom söker där. Men jag tyckte om det väldigt mycket. Ja. Men han var stark och han verkar ju känslomässigt vidöppen, men var han också deprimerad mellan varven?
Det är klart han skrek om nätterna. Aldrig, Det kan ju... men aldrig som han visade för oss. Han var ju också sjuk. Sen jag var 10 så var ju min pappa också sjuk. Mm. Och när han dog av cancer så var det så många som var chockade. För att han var så levande. Så icke-sjuk liksom. Mm. Jag funderar på om vi skulle hoppa tillbaka och du ska berätta pappas historia lite mer. Du har ju touchat det, men jo, det var en grej jag vill fråga dig först kanske, och det är: när förstår du att din pappa är annorlunda? Hur gammal är du då? Och hur går det till? Eller kom du aldrig till den punkten? Du kanske alltid tyckte att han var normen för alla pappor i hela världen. Ja, men jag tror att det var när han dog och när boken släpptes. Då förstår du det, okej. Okay. Mm. Det var ändå ganska sent. Det var sent, ja. Mm. Ja. Var det en svår insikt eller var det, kändes det, vad ska jag säga, trösterikt? Alltså det är ju alltid en besvärlig situation när en kär person dör, och det kommer alltid chockartat även om man har varit sjuk, så det spelar ingen roll, det är alltid svårt såklart. Men det, ska vi kalla det för ett uppvaknande? Jag vet inte om det är rätt ord, om du använder sånt ord själv, men insikt kanske? Ja, ja. Var det till tröst för dig? Ja, så jag vet inte riktigt, alltså, jag har liksom inte reflekterat så mycket över det. Mer än att jag förstod vad han hade varit med om efter hans död. Ja. Okay. Och det var då som jag kunde förstå. Jag vet inte om han själv hade svårt att prata om det utan att gråta. Mm. Men han ville prata om det, men han klarade det inte riktigt, eller hur var det? Så, han klarade det, men det var ju man liksom, när han pratade om det så var det som att liksom rösten inte räckte till. Nej. Alltså för att det var så jobbigt. Det var svårt, att prata om det. Mm. Så han kunde, han hade kvar den där känsligheten, även sådana här gamla hemska krigsminnen och så här. Det hade inte, det kan ju bli förhårdnad där, ungefär som på en fot. Det kan ju bli hårt och okänsligt, men det blev inte det för honom. Inte som jag upplevde. Nej, ja, det är din upplevelse vi pratar. Har du någonsin känt, och det är kanske en ofin fråga, jag fortsätter lite framåt i tiden. Du har ju tagit, du säger själv att du har tagit över den här pinnen efter pappa. Mm. Att fortsätta berätta. Känns det aldrig som ett ok, något tungt, något som du egentligen skulle vilja slippa ifrån? Den här hemska berättelsen och leva i nuet eller tänka framåt eller hur alltså, är egentligen, det? Alltså, nej, jag tycker verkligen att att oavsett vad så är det så viktigt att de här berättelserna får en röst i en tid av förtryck och hat. Mm. Och egentligen att jag berättar min pappas historia gör det bara mer trovärdigt liksom, än om man läser om det. Och för mig så, när det finns så mycket hat mot judar i dagens samhälle, så blir det som ett sätt att ge mer kunskap till varför man inte kan uttrycka sig på vissa sätt eller skämta om vissa sätt eller komma till förintelsen. Så jag ser det som ett redskap också att ge mer kunskap. Och jag är ju så fast beslutad om att mitt barn inte ska växa upp med en berättelse om förföljelse. Nej. För att, precis som att min pappa höll tal på Kristall eller på förintelsens minnesdag, håller jag tal idag. Om dagens judehat. Ja. Och det vill jag inte. Nej. Och därför måste jag göra det om jag vill göra något åt framtiden. Jag förstår. Skulle du tacka ja till att prata på förintelsens minnesdag? Ja. Jag har pratat på Kristallnatten. Ja, ja. Mm. För två år sedan. Ja. För mammas synagoga. Okej. Okay.
Så att det gör jag gärna. Ja, det gör det gärna. Men du pratar om förföljelse, att ditt framtida barn pratar vi väl om, va? Ja, som inte finns. Vad sa du? Ja, men som det inte finns. Nej, men som hypotetiska. Du planerar ju hur det ska bli bra för det här barnet. Det tycker jag är väldigt fint. Men att du vill sätta stopp för de förföljelser som till exempel din pappa fick utstå. Mm. Men har du blivit förföljd för det du gör? Inte för något jag gör, utan för vem jag är. Judina. Men för att du är judinna blir du förföljd? Eller blir utsatt för... Jag har blivit utsatt för att jag är judinna. Det är förfärligt. Tror du kvinnor, tror du, det här är en spekulation eller det är en fråga som inte, men jag ber dig spekulera, tror du att kvinnor i allmänhet är mer utsatta för hat och hot till exempel på sociala medier än män? Och att då judinnor skulle vara mer utsatta än judar? Jag vet inte. Har du funderat på den aspekten? Jag tror inte det. Nej. För att jag har blivit utsatt för att jag har burit min Davidsstjärna. Och liksom så en jämnårig kompis med kille. Så att jag tror att det är vår judiska tillhörighet som är motivet. Det är så enkelt och så inget hemskt. Annat. Nej. Jag tror det. Finns det någon sammanblandning, tror du, i de här hoten och hatet och förföljelsen, får man ju faktiskt kalla det för, en sammanblandning från de här korkskallarna mellan att vara jude och att eventuellt sympatisera med Israel, eller att man blandar ihop? Den här Davidsstjärnan kan ju symbolisera lite av varje, så att säga. Mm. Hur tänker du där? Jag... Allt antisemitiskt som jag har varit med om är från helt vanliga svenskar. Ja, okej. Okay. Det var inte det jag var ute efter. Men en del kan ju vara antiisraeliska och inte vet jag. En hypotetisk fråga. Men du menar att det inte är folk från Mellanöstern, alltså? Det är det du säger? Nej, att mina erfarenheter grundar i en svensson som jag tror egentligen har uttryckt det på ett sätt som har varit katastrof för mig. Eller om det är ett skämt om förintelsen. Eller ett... Ja, för att du är en publik person. De vet vad du står för och vad du håller på med. Och då ska de trycka eller till inte dig. Bara mer för min judiska tillhörighet. Eller bara för stjärnan, menar du? Ja, jag stod i en matkö. Så var det en kille som frågade om jag var judinna. Och efter det så hejlade han. Förlåt att jag skrattar. Det är ju så knasigt att man... Ja, så jag tror att just att utgöra vem eller varifrån judehatet kommer, det för mig kan jag inte svara på. Jag vet på att det är de vanliga svensson som mina erfarenheter kommer ifrån. Men när du utsätts för det här, vad pratar vi om? En gång, 10 gånger, 100 gånger? Ja, vi kan ju prata kanske cirka 10 gånger. Ja, okej. Okay. Det är 10 gånger för mycket hur som helst, såklart. Mm. Men ekar din pappas erfarenheter i dig då? Mm. Eller handlar det bara om dig? Nej, det handlar... Jag säger det att den här killen, när han hejlade framför mitt ansikte, så sa jag, du hejlade precis som Hitler gjorde som mördade mina släktingar. Ja, okej. Okay. Så hänger det ihop. Jag hörde ju en... Vad sa han då? Nej, men det blev också som en stor reaktion. Och sen så försvagar man med... Men det var ju på skoj. Jaha, okej. Okay. Jaha, jag skoj. Har ingen humor. Ja, men det är ju så jag förväntas skratta. Ja. Men det var en tjej som sa till mig som jag inte hade en koppling till. Men vi kom in på samtal som jag och mina vänner kände varandra. Ja. Vi kände inte den här främmande tjejen då. Nej. Och då så sa hon, hon frågade om vi var kristna. Och jag svarade som alltid, nej, jag är judinna. Och då så sa hon, medan hon skrattade hysteriskt, är hon judinna, gav för henne för fan. Ja. Mm.
Och då frågade jag också att min släkt blev mördad i koncentrationsläger. Och att det skojar på ett sätt som normaliserar rasism. Och att jag tänker att det inte är första gången du uttrycker dig så här, eftersom att du sitter med ett gäng främlingar. Men att du ska säga detta framför en judinna för att förstå att det du säger är fel är nog det värsta av allt. Och vad sa hon då? Också samma sak, men det var ju ett skämt. Det var ett skämt. Men vad cool det är som kan formulera 3-4 sammanhängande meningar på ett... Ja, men det är så lätt tycker jag när man blir utsatt för någonting. Jag har aldrig blivit utsatt för just sådana här grejer. Men när man blir utsatt för någonting så blir man oftast tagen på sängen. Och så efteråt kommer man, men jag borde ha sagt så här borde jag sagt. Men du finner dig. Men jag är tvärtom, jag säger. Och sen så gick jag och grät. Jaha, okej. Okay. Så det blir tvärtom för mig, så att jag vet att det måste sägas. Liksom. Ja, men du och kan... sen får jag reagera. Ja. Jo, och först är det hjärnan, sen är det hjärtat. Precis, kan man säga. Och sen men, så tror jag att... Jag tycker det är beundransvärt att du kan formulera dig så... Ja, det lät som du var lugn i alla fall, jag vet inte hur det var. Men att du är så sammanhängande och det är så begripligt och så lugnt och fint det du säger. Tack så mycket. Jo, men det är det verkligen. Jag tror också att nu när jag pratar om det så pass mycket som jag gör. Ja, okej. Okay. Jag försöker ju, jag berättar ju till exempel också detta exemplet ofta. Så när jag väl blir utsatt så vet jag vad jag ska säga, men jag tror för min egna del så blir jag också så himla frågad när jag försöker göra skillnad. Ja. Den lilla, lilla skillnaden jag försöker göra så blir jag nästan så motbevisad. När man ja. Men betyder du att du körde upp dina axlar precis? Betyder du att du går med axlarna uppe hela tiden och ska vara beredd på att komma med en replik om någon säger något idiotiskt till dig? Har du en beredskap så att säga? Jag tänker ju att judar, jag är ju faktiskt i Malmö då, men jag tänker att vi är ju också utsatta. Men vi är också födda till att försvara oss själva. Att alltid vara beredda när vi svarar, liksom, nej, jag är judinna. Och då måste man... Jag tänker att känslan av att bli accepterad känns inte större än möjligheten till att bli förtryckt. Att det är väl det som gör att man måste vara beredd när man svarar på den frågan. Vara redo att ta kampen för att stå upp för sig själv. För att stå upp för sig själv, så är det. Ja, att man måste vara beredd på att bli ifrågasatt. Liksom. Ja. Men får du aldrig lust att säga till de här korkskallarna att när de frågar, är du judinna? Ja, men vad har du med det att göra? Har du aldrig det på tungan? För du är ju inte skyldig att redovisa om du är judinna eller ateist eller judisk ateist eller judisk sionist eller judisk socialist. Eller... Det har ju inget med att göra. Men ja, den tanken, den har jag inte stött på, utan jag blir mer så här, nu får jag ett tillfälle att spräcka fördomar, okay. Att beklaga. Ja, du vill ge dig in i det där. Ja, för att göra skillnad, tänker jag. Jag förstår. Du jobbar heltid, som pappa jobbade som förälder. Jag jobbar också heltid. Ja, exakt. Men det är ju lite så jag tänker. Ja, okej. Okay. Intressant. Jag har fått frågan några gånger. Jag säger, vad har du med det att göra? Eller sådär. Jag tycker inte andra människor har med det att göra. Men jag är inte lika kanske dialoginriktad som du är möjligen. Jag ser nog bara det som ett sätt att folk ska för det första få ett ansikte på en judinna. Ja. Och förstå att jag lever på de här gatorna precis som ni gör. Och typ så här, tänk på det när ni säger snåla judejävel till en kompis. Ja, just det. Och så lite så. Ja. Mm.
Har du en syster? Jag har tre systrar. Ja, är det fler som är aktiva ambassadörer, om jag får kalla dig för det? Inte så som jag. Nej. Men jag är kanske också extrem, jag vet inte. Men är du yngst? Och kanske mest orädd? Jag tror att vi kanske har ärvt modet av vår pappa, men jag tror att jag bara har, det här har verkligen blivit min hjärtefråga. Också för att, eftersom att jag var ungefär kanske 16 år första gången jag blev intervjuad, och därav så blev det ett jättestort intresse för att få höra om hur det är att vara ung i dina i Malmö. Och sen första gången, av en slump, var jag med i ett reportage på SVT, för att det bara blev så. Och sen efter det så bara, oj, här har vi en ung judisk tjej som vågar säga någonting. Ja, just Och det. då bara av en slump så blev det jag. Ja. Så att det är inte så att jag bara visste att det här skulle bli så här för mig, utan jag Nej. bara varje gång någon ringer mig och frågar Ja. om jag skulle vilja delta i det här eller det Ja. eller det, så säger jag alltid ja. Du För säger att aldrig nej. nej, för att jag ser inte mig själv som person i fokus, utan jag, som jag sa tidigare, att jag måste ge rösterna, eller jag måste ge berättelserna en röst i en tid av förtryck och hat. Så att Jo, men jag man ser kan ju. ju vara lite trött en vecka. Och säga, men jag Ja, orkar, jag men hoppar över. Ring någon annan. Ring någon annan ung judinna. Men men det är det som är det värsta. så gör inte du. För det finns ingen annan judinna, kanske. Nej, är det Jag så? säger också det, att bara för att jag gör det här idag betyder inte det att någon annan kommer göra det imorgon. Och det vet jag ju själv, Ja. att den rädslan som judar lever med än idag, frånskilt, finns ju kvar. Och det är väl därför jag också alltid, alltså jag ser, som jag sa, jag ser inte att det är jag som gör det, utan jag säger att jag gör det här för att få ett bättre samhälle Ja. för mina judiska vänner, för mina framtida barn och för mina släktingar som då är förintade. Ja, men Att du det jobbar väl för ett bättre samhälle för alla dessutom? För ett samhälle som är bättre för judar är ett samhälle som är bättre för alla. Det är inte så. Eller jag hoppas det, för att Eller hur? Det måste väl vara idén. ja, men det är det ju. Ja. Men rädsla pratar du om. Jag tycker det är så intressant. För du säger att modet, ni fyra systrar, det har ni från er pappa. Och han var alltså inte rädd. Trots Nej. sina upplevelser. Upplevde du att han hade några trauma? Ja, det är klart han hade trauma. Står i duschen 3 gånger om dagen och han skriker, han har mardrömmar. Men hade han andra trauman? Jag vet inte hur jag ska uttrycka frågan, det låter lite ytligt. Men hade han trauman, som du uppfattar det? Ja, sen så vet jag inte om. Nu har jag ju sett mycket av honom och hans trauma, men jag vet inte om han hade mer. Han skrev till exempel dikter som då han pratar om det förgångna och så. Och där kan man ju liksom nästan ta del av hans mörka tankar om det han har varit med om. Och ibland när jag föreläser så brukar jag läsa upp en dikt som heter I det förgångna. Har du den där? Har du tillgång till den? Ja, Har du lust att läsa den kanske? absolut. Det finns, han har i den här boken Mina affärer, så har han skrivit en dikt som heter Det förgångna. Och sen så har han då en dikt som är Till mina barn. Här är dikten. Det förgångna. Det förgångna har aldrig lämnat mig. Svarta skuggor övertäcker mina tankar och omvandlar nuet till det förgångna. Minnena flyger i ett svart gap och blir mina ständiga följeslagare. Natten och solens uppgång är deras plats.
Jag ropar efter att befrielse ska träda fram och att glömska ska täcka mig. För att lämna plats till dagens sång, skratt och tårar. Men det kommer aldrig. Mitt förgångna i nuet och det består. Det var ju rätt så mörkt. Mm. Och det jag tänker jag också handlar om liksom, om kanske hans tidigare liv. Om det som han inte kunde förklara till oss. Eller hur det är. När jag tänker på det här, jag tänker på här, att vara uppväxt. Att hans fem första år i livet var i ett krig. Där hans släkt dog. Man knappt fick lära känna om man ens fick det. Och liksom att efter krigets slut 1945 när de kom till Polen, att där präglades det av ännu mer förtryck, för att det inte fanns heller liksom, som man säger, en morgondag när han väntar på sångskratt liksom. Att när kommer ljuset? När kommer ljuset? Det var väl ni kanske som var ljuset. Ja, för det är det som är så fint, att sen så skriver han ju till mina barn. Ja, ska du läsa den också? Kanske lite ljusare. Den är mycket ljusare. Då, alltså jag har ju då en helsyster och tre halvsyskon. Ja. Jag har ju då tre syster och en bror. Ja. Den är ju till oss. Och, ja, vill du läsa den? Absolut. Den är lite längre. Men... Gör, vi har tid. Till mina barn. Jag vandrar genom det solgula axfältet och håller dig i handen. Din hand omfamnar min som blommornas blad. Omfamnar blomman som en länk mellan själar. Jag leder dig mot soluppgången, mot de gröna dalarna, mot det blå djupa vattendrag. Du skrattar, dina ögon gnistrar som all vattens pärlor. Du frågar, men väntar inte på svaret för att komma med nästa fråga. Vi vandrar genom det gula axfältet mot det öppna horisonten, mot okända. Jag ser dig skratta, springa. Jag fylls av det oändliga kärleken till dig. Jag får kraft att leva. Min kärlek till dig är allt som jag har. Den fyller mig. Den ger mig mod. Lyfter morgondagens solstrålar. Du är en gåva till oss alla. En helig gåva som jag ska vårda med ömhet och kärlek. När dagen kommer, när min själ vandrar mot det skogslösa dal, då finns jag här hos dig i minnena. På vandring genom det solgula axfältet. Minnena ska följa dig. Du ska hålla i handen din heliga gåva som du har fått, mitt barn. Du ska leta genom axfältet mot den öppna horisonten, mot okända, mot de som väntar på dig med skratt och tårar för att vandra in i evigheten. Frank Kjellberg. Vad var det sista du sa? Frank Kjellberg, alltså hans namn. Ja. Fint. Jättefint. Ja. Mm. Ja, nästan, men... lite, nästan lite religiöst feeling. Om man så vill. Ja, det är eller? En tolkningsfråga. Ja, det är en tolkning. Ja, det var min tolkning. Det är en dikt. Det är en dikt, ja. Men det är det också, att han... Jag får ju känslan av att han kunde bearbeta mycket i skrift. Han skrev ju jättemycket dikter. Jag tror att alla vi barn har fått vara sin specifik dikt till oss. Liksom. Mm, och det är det man kan glädjas åt. Ja. Ska du dra lite kort kanske hans historia i alla fall, så vi får med det. Det vore fint. Ja. Vad heter pappa? Min pappa heter Frank Kjellberg. Och han föddes 1940 i Ternopil, som var dåvarande Sovjet. Okej. Och min farfar hette Adam och min farmor hette Lydia. Min farfar var läkare. Och det var genom att han var så högt uppsatt läkare som
Egentligen, jag har fått uppmärksamma på min farmor och min farfar och pappa kunde överleva. Han var tvungen, när min pappa föddes så var min farfar tvungen att jobba. Han var tvungen att jobba på, gud, jag är helt glömt här. Ja, just det, min farfar var officer i Röda armén. Ja, och då, han var inkallad helt enkelt i kriget. Ja, precis, exakt. Ja. Pappa är helt bort med det. Ja, men här kom lite, kanske lite, du var kanske lite oförberedd. Vi hoppar från en dikt rakt in i Röda armén. Nej, men jag har förberett det så många gånger. Ja, jag förstår det. Precis. Ja. Och sen så var min farmor och min pappa var då tvungna att bli ensamma. Mm. Och då så hamnade de först i Kazakstan, var de länge ute i öknen och levde under väldigt simpla förhållanden. Ja. Och sen så fick de färdas. Min pappa berättar att hans första minne kom från när han var på en båt. Det har han berättat, liksom, att han var på en båt på däck. Mm. Och sen så pratade han också om tågresan. Mm. Att det var på ett fullproppat tåg. Och det har jag själv minnen för, att när han pratade om den här tågresan och hur mycket människor det var det han beskrev också, så är det så intressant för att han hade ju klaustrofobi. Oj. Han klagade aldrig av att vara i trånga utrymmen. Och man kan ju dra en koppling till det. Att han kunde inte någonsin. Mm. Han satt alltid liksom längst ut. Liksom om det fanns ett tåg och det var en gång. Då satt han vid gången. Eller liksom. Okay. Så. Och sen så till slut så kom de till Polen. Och där träffade de min farfar igen. Ja, ja. Efter en tid. Och sen så levde de i Polen. Efter kriget är vi nu. Efter kriget. Efter 45. Warszawa. Okay. Levde de. Och varför blev det Polen, vet du det? Som jag har förstått det så hamnade de bara där. Ja, de hamnade. Att det verkligen var så. Och sen så där är ju min pappa mer eller mindre uppväxt. Men han kom ju hit 69. Ja. Med min farmor. Också för att den tiden i Polen som man vet var inte jättelätt för judar heller. Nej, det var väl en kampanj helt enkelt mot de polska judarna. Och, en antisemitisk kampanj. Mm. Och min pappa berättade att han skulle börja i skolan efter kriget och att han blev nedslagen för att han var jude. Och som tog att vara min farfar läkare. Så han kunde ju plåstra om honom. Liksom. Ja. Så det var ju det. Så berättade min pappa att det var på det sättet han levde i Polen. Ja. Att han fick stryk. Men att de var tvungna att stå upp igen. Liksom. Ja. Och gå tillbaka. Men levde inte farfar då 69 eller? Inte när han kom till Sverige. För min farfar fick en hjärtinfarkt. Mm. Min pappa var 10 år. Mm. Och farmor gifte hon om sig? Mm. Hon fick, min pappa hade en halvsyster i Polen. Ja. Jag har ju som vi har besökt i Polen. Som bor där, som blev kvar. Mm. Mm. Som stannade. Ja, som stannade. Ja. Så att hon fick då, så då fick min pappa en halvsyster. Mm. Och halvsystern stammade med sin vad blir det? Pappa? Eller, jag har lite svårt att beskriva hur deras familjesituation såg ut. Nej. Jag vet att min halvsyster fick 2 barn. Så mina 2 kusiner bor i Polen. Medan pappa och min farmor
kom till Sverige. Ja, förstår jag. För att pappan var ju då polack. Ja. Till min pappas halvsyster. Ja, icke-jud alltså, är det det du menar? Det har jag svårt att svara på. Ja, ja. Okej, okay. Inte för att det spelar någon roll. Men, det kan ju tyda på det om man stannar möjligen. Ja. Men det är inte det viktigt. Det som är så svårt för mig är liksom att det här är ju, eftersom att det är min pappas berättelse så är ju det nu min reform, eftersom att han inte kan berätta den. Men då blir det också så himla svårt för mig att berätta hans historia på ett sätt som jag alltid, för att det är inte jag som har upplevt det. Nej. Så du brukar inte berätta din pappas historia när du är ute i skolor och sådär? Jo. Ja, det gör jag det. Men det är ändå lite konstigt. Det blir ändå det är lite konstigt. Svårt, ja, ja. För att jag är inte... Du är inte han. Nej, ja, men precis. Nej. Jag är inte han. Nej. Och jag liksom... Alltså just när det kommer till platsen och vart han flyttar. Ja. Det för mig har jag ju själv inte tagit med, men jag vet liksom att andra saker som han har berättat. Att till exempel han sa det att efter kriget så var det ju de som hade överlevt av judarna kom ju till min farfar som läkare då. Ja. Och då pratade de, och många av dem hade varit i koncentrationsläger men överlevt. Och jag vet att min pappa sa att han hade hört om historierna så mycket att han kunde känna igen platserna när han väl var där för första gången. Ja. Och han tog ju, jag och min syster Li och min mamma, vi åkte till Polen och besökte Auschwitz för min bat mitzvah, eller om det var för Li bat mitzvah, för att pappa ville väl någonstans visa oss plats. Men då slutade också bara med att han grät hela tiden. Liksom. För att det var ju så. Hade han förlorat sin släkt där alltså? Eller? Ja, vi vet ju inte var. Nej, men det okay. var ju bara att ska jag överleva det. Ja. Det är ganska tungt. Det är tungt. Och då grät han hela tiden. Han klarade inte riktigt av det. Han fick sätta sig ner och guiden. Ja. Frågade honom om han ville avsluta det liksom, för att det var så tungt. Det var tungt, ja. Mm. Och då var jag ju bara 12. Mm. Men jag är glad att jag ändå var där. Men skulle du göra samma sak med ditt barn som vi återvänder till lite nu och då? När hon eller han, vad ska det bli? En hon tyckte du sa, eller? Nej. Ja, det vet ingen man inte. Aning. Mitt hypotetiska barn. Det vet man inte. Nej. När, säg hon, för då har vi samma ålder, när hon blir bat mitzvah, 12 år gammal, konfirmerar sig judiskt, om hon nu vill det, säger vi. Mm. Skulle du ta med den flickan till Auschwitz? Jag tycker det verkar vara en rätt så tung resa att genomföra för en 12-åring, men jag vet inte. Vad säger du? Jag tror att jag hade velat åka dit. Eller jag vill åka dit med mina hypotetiska barn. Ja. Men redan vid 12-årsåldern? Jag tror att min pappa gjorde det för att han var ju nära på att dö hela tiden. Så jag tror att det var viktigare för honom att vara där med oss. Än att... jag förstår. Alltså för att han fick en hjärtinfarkt när jag var 10 redan. Så det var alltid så. Så för honom tror jag att han... Och vi var väl förberedda. Ja, okay. Och vi gick liksom, och vi åkte också till Krakow. Och liksom min farmor och farfar har någon gravsten i Krakow som vi försökte hitta. Så det var också liksom på något sätt. Alltså fast det var tungt, men det var också det att jag kom också från en teaterfamilj där det är mycket känslor. Och det är så här, och för mig var det också bara så naturligt på något sätt att jag var så liten. Ja. Så minns jag inte den resan som så tung, utan... Jag minns det också som något väldigt vackert. Ja. Mm. Och för honom kanske det var, eller jag vill tro att för honom kanske det var viktigt att göra den resan för att veta själv att han överlevde och att han är där med en ny generation som också fick leva. Mm. Jag förstår. Jag var så det var bra. Det blev bra. Det var en bra resa för dig. Låter det som. Ja. Ja, det var tung, liksom väldigt viktigt. Ja. Ja.
För att jag tror att för mig hade det liksom egentligen inte spelat roll i vilken ålder. Nej. Utan jag kommer ihåg den som väldigt fin och viktig för att jag ska förstå mitt arv. Ja, just det. Jag förstår. Och det ska jag ju nog förstå oavsett ålder. Ja, oavsett ålder. Ja, det är sant. Vart kom de i Sverige, pappa och farmor? Stockholm först, sen så bodde min pappa i Dalarna. Jaha. Ja. Hur hamnar en rysk-polsk jude i Dalarna? Vad såg han sig som? Var han ryss? Var han polack? Var han jude? Alltså, min familj är från Österrike, från Wien. Och min farfar var från Ryssland. Ja. Och min pappa blir ju då född i Ukraina. Ja. När jag får frågan så svarar jag ju bara det. Och så säger jag att min mamma är svensk. Ja. Men det var också, han brukar också säga det, att han, för honom blev nationalitet så oviktigt, utan det primära för honom var att han var jude. Det var så. Mm. Vad gjorde han i Dalarna? Han jobbade ju med teater. Ja. Satte upp lite föreställningar hit och dit. Och jaha. Fick tre barn. Och sen så flyttade han till Malmö. Ja. Och träffade min mamma. Ja, och där är du född. Ja. Malmö. Så vad svarar du på samma fråga? Vad är du? Är du, ja, du får svara själv. Jag säger så. Min farmor är från Österrike, från Ryssland. Ja. Pappa, Sovjet. Ja. Men jag är född i Sverige, för min mamma är svensk. Ja. En svensk judinna. Är du svensk judinna eller är du judisk svensk? Eller vad ska jag säga? Jag vad kommer först? Svensk judinna. Svensk judinna. Men ja. Så det är ju väl egentligen i korta drag hans historia. Men det är också så mycket saker som jag, som han pratade om. Alltså när han pratade om, när han själv berättade. Ja. Då kunde han berätta i det här i den mån det gick. Men det han hade absolut svårast att prata om, det var ju när han skulle prata om romerna. Att han tyckte alltid tills dagen han dog att det var så svårt. För att han sa det att de räknades knappt som människor under den tiden. Så man vet än idag inte hur många som dog. Nej, det är riktigt. Det var också någonting. Och det tog honom hårt alltså. Mm. Ja, han jobbade mycket med de romerna, romerna i Malmö och samarbetet mellan judar och romer. Just det. För vi hade många romska vänner. Ja. Och det tycker jag också är så viktigt att tänka på alla andra som är judarna som malmöna. Men hade han egna erfarenheter under sina resor hit och dit i tillvaron och just av romernas situation? Eller det var någonting han bara kände till så att säga och var medveten om? Det var nog bara det man vet liksom, med säkerhet. Ja. Med säkerhet. Att 6 miljoner judar mördades. Ja, men just att det fanns ju inte ens, de var ju nästan papperslösa vid den tiden. Redan då. Statistik. Hur många som dog. Och bara den meningen är också väldigt svår att ta in. Det är ju intressant också därför att en del har berättat, man kan läsa om det också givetvis, att det fanns mycket samarbete, mycket kontakter mellan judar och romer, för båda var liksom i marginalen under de här åren i Polen till exempel, och särskilt om det var i fattiga områden, man köpte och sålde hästar till varandra och ja, men man hade mycket utbyte av varandra. Så det finns ju en väldigt stark länk och en väldigt stark historia för övrigt mellan judar och romer. Så det tycker jag, det, ja. Men han jobbade med, vad sa du, romer i föreställningar också eller nej? Nej, utan han jobbade ju ideellt med romerna i egentligen precis som jag fattat att
motverka antisemitism. Ja, just det. Eller rasism. Ja, rasism. Ja. Ja, främlingsfientlighet. Man kan ha många ord på det. Ja. Börjar vi bli nöjda? Ja. Eller sagt, jag börjar bli lite nöjd. Men har du någonting du vill lägga till? Så är tillfället inte nu. Inte vad jag kan komma på. Nej, jag tycker att du har berättat jättefint alltså. Tycker du det? Jag känner att jag kanske har... Jag kunde ju ha berättat mer om min pappas flykt och hans Ja, vill du göra historia. Det så kan du göra det. Jag tycker jag har fått en rätt så... Jag tycker också att jag har sammanfattat det väl. Ja, det är bra om man har en känsla av att det är ju en familj med farfar läkaren där, doktorn. Det är ju en relativt privilegierad familj vad det verkar som. Men det gick, det ju, ändå, det. Ja, men det gick ju ändå att pipa. Det hjälpte ju inte heller. Ja. Och släkten. Och det har man också sett på honom. Alltså det är också man sett den föreningen. Att min pappa som han beskrev det att liksom att innan allt. Så var de hade de levde väldigt privilegierat i många olika sätt och hade liksom mycket fint hus alltihopa. Ja. Och sen förlorade de det och när han kom och sen bara blev en kulturarbetare så var det så sista han brydde sig om. Liksom att det blev en motreaktion till det. Ja. Alltså när man har sett livet och döden på så nära håll. Ja, så kan det vara. Vad blir meningen av livet? Liksom? Ja. Det är frågor vi alla brottas med för övrigt. Meningen med livet. Så att, och det är ju tur det att man har någonting att fundera på lugna kvällar. Det är väldigt sant i pandemitider. Ja, i pandemitider till exempel. Tack snälla Mira. Mira, betyder det? Jag sa det till någon här, men jag tänkte jag är nog ute och cyklar. Betyder det fred på spanska? Nej. Mira betyder titta på spanska, men mir betyder fred på latin. Jaha, det var inte en siffra rätt. Ja. Men nära. Ja, nära, tack. Men Mira betyder titta. Ja. Varför fick du det namnet, vet du det? Delvis från Miriam. Ja, och vem är Miriam? Moses syster. Vem syster? Moses. Ja. Men, hoppas jag, ja. Det är helt osäker. Jo, Miriam Aron. Ja. Men också... alltså den bara... Moses i Bibeln, var är vi någonstans? Ja. Vilken Moses? Jaha. Tänkte jag missat någon som, i familjen som heter Moses, tänkte jag. Jag hörde inte. Nej. Ja. Ja, Miriam. Men också för att mina föräldrar tyckte det var fint och för att min mamma hade träffat en kärlig hund som hette Mira. Så då adopterade jag en hund. Så blev det. Nej, men också för att Mira är väl ett charmigt namn, hoppas jag. Men det är ett jättefint namn. Tack så mycket. Och tack till dig för att du har velat berätta. Hoppas det inte var allt för plågsamt. Jag tackar aldrig nej. Nej, du gör inte det. Inte ens en gång nu efter ditt ordinarie jobb var det, va? Du kom från jobbet och så gjorde du det här. Det är strångt gjort. Men nu ska du få vila. Tack snälla Mira. Tack så mycket. Ha det bra. Hej då. Hej då. Jag ska försöka stänga av.